Hallå eller? Vadå eller? Ja. Hej hej. Fan vad det länkar då. Det gör du det. Den här ska inte vara igång. Varför fan är den igång hela tiden? Stopp. Sådär kanske. Det kanske är något. Fan, så den här. Ja, nu hittade jag just en match, men jag skulle vilja komma ner på under 100, topp 100 i Sverige på just den här faktiskt. Känns som att jag har möjlighet att göra det om man bara nöter den. Jag tänkte man skulle kanske kunna, om jag flyttar över Spotify hit, för uppenbarligen så är det fuck detta. Vad har vi för låtar som man skulle kunna... Ja, när man kör bil. Alltså Danger Zone från Top Gun är ju ganska bil alltså. Så om man gör så här. Att man öppnar upp den här och så sätter man på den här och så sätter man på den här. Det går att iterera. När det är dags att börja köra så har man den liksom. Den här banan. Den är kul. Hur taggad blir man inte när man hör den alltså? Så jävla bra det börjar med Revit up your Revit. Epic.
Ja, nej. Det var väl tråkigt. Hur fan ska jag lösa en sån grej liksom? Åh, oh, shit. Vad i helvete är det här? Nej, jag är hemskt ledsen. Jag så här mycket har inte chokat på den här banan någonsin alltså. Jag kommer inte ens få gå i mål här, skulle jag gissa. 17 sekunder. Nej, det hinner jag ju fan inte. Vad fan händer? There's no turning back on the highway of life, fast cars. Let's go!
Okej, nu har vi äntligen en chans att ta detta. Kom igen. Jajamän, jaja. I might as well jump alltså. Passar väldigt bra.
korkad. Vem går i mål först då? Ja, det är ju... Nej, så gör jag det jag sa att jag inte skulle göra. Och så går det inte så bra efteråt heller, förstås. Ah, shit. Jag hoppas att mina lagkamrater kan ta den här rundan i alla fall. Fan vad mina lagkanalter vann den här låten alltså. Var det ett PB? Var det ett PB? Okej, okay, okej, okay. Vad fan, vilket dåligt. Jag tror att jag var jättedålig där och där. Shit, men då går det att perfekta den här ganska mycket. Fan, den styr inte. Det är nära att jag packar upp helt hållet. Just tell me we're survivors. We'll be right back.
Det var ändå käckt. Vad börjar vi på? 6034. Nu är vi på 6... Vänta. Ja, 1634 och nu är vi på 1620. 1650. Ja. En sakta ökning om man säger så. Banan är okej. Okay. Fy fan vad jag inte kan den här banan. Här delen av banan är jättebra. Man kan göra så, så är det bra. Men jag tror inte jag kommer kunna göra så hur länge som helst. Det är det va? Det tar sån jävla tid att resetta om man gör så. Och så startar man upp igen.
shit. Nej men alltså, ja, ni förstår ju. To those shining stars, he said, go venture far beyond the shores. Don't forsake this life of yours. I'll guide you home no matter where you are. One day my father, when he told me, son, don't let it slip away. When I was just a kid, I heard him say, ska vi inte fucka upp den här nu? Tack. Ja, förstås var det ett PV också.
Suveränt, gubbar. Fan, och alla andra var väldigt långsamma. Okej, okay, en till lika mål. Nice. Vi kommer först här också. Lätt som plätt. Tänk om man kunde vinna och få MVP:n. Då jävlar är det mycket poäng. Nu vann de jävlarna istället. Nej, nej, nej. Ah shit, då den går inte att komma undan riktigt va? Ah shit, shit, shit. Nice.
Jaha, där ser man. The snipe. Kan någon till från mitt lag gå i mål? Oof, kommer gå i mål. Och Reiser. Okej, han var i mitt lag också. Nice. Nej, Oof gick inte i mål. Vad fan? Men ja. En vinst i alla fall. En ifrån nu. Nej, Reiser. Du ska inte stanna då. Då kör vi. Nice race. Det är så jävla bra, va? MVP och vinst, då får man fan mycket 80, jajamän, det är så jävla bra, va? Det är så jävla bra. Det är sådana games vill du ha. Kolla. Alla de här ser ju, alla de här spikarna här ser ju jättesmå ut nu när det kommer en sån där och va. Det är fortfarande en bit upp till all time best om man säger så. Typ 4 stycken sådana. Behöver jag. Så det är lite galet. Men. Ja, det där känns bra. Start queue kan vi också göra. Och så kan vi gå in i den här. Och försöka sätta ett. En tid. What the fuck? Det var inte jag som sprängde. Det känns konstigt i alla fall.
matchserven. Mer smooth går inte att få en landning där alltså. Åh nej, vad fan. Det där var inte tråkigt. Fast det var just det var ju.
Jajamän alltså. Fy fan vad bra. Herregud vad dåligt. Säg inte att vi förlorar på grund av det där. Alltså det där var ju tragiskt alltså. Ja, den är på mig alltså. Vad fan. Nej, vilken hemsk start. Vad gör jag? Ska det inte få gå till? Vad var det för jävla start? Jag var ute och körde i gräset och sen det där alltså. Nej, det... Jag tror bara jag måste nu med alltså. Thank you.
Och så går inte sliden igång eller? Känna så skulle jag säga att det blir rekordtid. Okej, den här banan har ju faktiskt potential att göra bra ifrån mig på. Jag hade vunnit om det var en riktig runda i alla fall. Shit. Jajamän. Nästan att apan tog med den. Men vi vinner rundan ganska säkert ändå.
Okej, okay, nice double finish ändå. Lite sketchy från mig på slutet, men det gick ju faktiskt. Det var inte så många andra som var duktiga den runden. Shit. Så där ska jag inte vända. En hundradel från att snipa första platsen, det hade ju varit riktigt fint. Och så vinner någon den. Attans, tattans. Ja, GG. Får vi hålla MVP i alla fall, så det var ju väldigt trevligt. Bara 12 plus för den alltså. Det var ju riktigt snålt. Det var nära att apan tog MVP'n också, vet du. Då hade det varit mycket minus. Bra. Thank you.
Den här jävla banan alltså. Den här har potential att vara sist på alltså. Tänk om man kunde göra en sån run när det faktiskt är game. Då är man verkligen. Kolla precis det som jag så vänligt bad om i warm-upen. Då blev det så. Suveränt. Oh, nej, det var en till som fuckade upp. Firewall! Jajamän! Det är så snyggt. Du behåller den, inte till oss, men så att det inte blir lika. Och så kommer han i mål. Va? Han... Ah, okej. Okay. Vad fan. Ah, ja. Sure. Han går i mål på den här jäveln. Vad i helvete var det där? Och så gör jag samma jävla skit igen. Det där är så pinsamt. Och nu var det min lagkamrat som packade upp tillsammans med mig.
Okej, trea. Jag tror att alla var dödssämst på den banan. Och blå vinst också, det är suveränt. På något jävla vänster har jag fortfarande MVP'n alltså. Pickle day alltså. Åh nej. Fan. Andra efter den starten. Jag respawnar ju för fan. Epic. Och det ser ut som en blå vinst också. Okej, okay, jag tar gladligen emot det. Men Pickle Dave så kan göra supersnabb snabbis. Kan vi bara slida in snyggt i mål? Jajamän. Sicken runda va? Åh nej. Steffla tar hand om skiten. Och nu gäller det bara att Levi inte går i mål. Levi kommer inte hinna i mål va? 3, 2, 1. Ja men det är jättebra. Och MVP på den också. En MVP-vinst igen. Inte dåligt. Nu klättrar det här. Nu klättrar det. Jag var så nära Challenger 1 alltså på ett tag. Här uppe där jag var på 870. Bara 130 poäng från Challenger 1. Thank you.
Det här kunde typ ha varit en riktig vinst alltså. Yoshi-fan känner jag också till. Han får la på första platsen, jag skiter i det. Vi tar de tre nästa. Så vinner vi ändå. Nej. Åh nej, jag borde inte ha startat om heller. Och så gör jag samma sak, så det hade verkligen inte spelat någon roll att starta om, men inte bra. Fan, med detta på hundra. Hur fan är jag inte sist än? Det gick inte så bra för Firewall heller. Fan vad nice. Epic. Thank you.
Fire! Vart fan är du din jävel? Ah, ja. Ah, nej. Va? Ska det verkligen behöva vara så? Fan. Jag har 20 poäng och Chaos Sniper har... Rekatic Sniper har 24. Så det är ganska stor skillnad. Man ska ta tillbaka... Shit. Om du följer ännu mer. Nej, vi får revenge. Ah, shit. Nu krävs det många misstag från många gubbar om vi ska kunna vinna detta game. Och de gör en dubbelvinst på det. Ah, okay. Det är grymt.
Brosef alltså. Sicken bro. Team Sweden då mot team wow. De var väldigt internationella. Tre stormakter i motsvarande laget. Chaotic Sniper Ray. Jävligt. Kan jag och Daryl göra detta då? Det är Drally. Drally-o. Nej, Drally. Jag måste i alla fall före Roshi. Kommer jag före Roshi? Nej. Men i alla fall en vinst till oss, så det var gött. Oj, vad långsamt. Shit, pommes frites, Brosef. Men skojar du, och så måste jag starta. Varför gör jag det? Jag borde lära mig att checkpointen är så jävla långt bort här. Och så förstås blir det värre den här gången. Ja, GG.
Ace. Sicken grej va? Kan jag hålla första platsen? Jajamän! Alltså vinner de ändå! Skjutsingen. Åh nej. Åh, det där är mitt fel. Uppenbarligen hade vi förlorat ändå, men det är förmodligen mitt fel att jag inte får MVP. För jag tror inte jag kommer få MVP nu. Och då blir det dyrt. Jag behåller MVP. Okej, tack och då. Det kan inte vara många poäng ifrån. Det kan inte vara många poäng ifrån alltså. Okej, det var fan Chaotic Sniper. Jag trodde Chaotic Sniper skulle vara nära mig, men det var han inte. Det var fan 6 poäng. Men jag tror att detta får bli sista gamet för mig idag. Sen får det bli att göra sig i ordning för att gå och lägga sig, vet ni? Det är de här som är anledningen till att de här är gröna och de här är gula. Det är för att ingen av de här kommer i våra ranker när man kör matchmaking. Så det är de här jag har nötat så fan på matchmaking. Och då slutar vi på den här alltså. Det var väl tråkigt. Men med gött gäng kubbar. Joshifan och Ramba i gängen.
Ah, shit, shit, shit. Ja, ah, det är PB på det också, okej. Sicken grej, va? Vad fan är det för flagga? Jag har ingen aning. Fan vad långsamt det går. Från nu är jag typ femma. Okej, fyra. Ja. Åh herregud vad jag är desorienterad. Ja. Så det kan gå. Jag vill inte pusha det för mycket där, det kändes som att jag var på vägen i väggen så jag bromsade in lite i slutet. Varför gör jag så här? Problemet nu är att man måste sätta en ganska exakt för att ha en chans att vinna, men jag tror inte att jag har en chans att vinna ändå. Alla de här kommer på kraften och... Oh. Där, det var nära att jag kunde snipa den, det var en 100-del ifrån, 200-del ifrån.
vi har gissat dem nu eller? Om inte jag ska upp i taket och ha mig. Vad fan gör jag? Eller hur fan gjorde jag ens det? Okej. Tack så mycket. Okej, nice. Dubbelvinst. Ja. Det var väl ändå ett trevligt sätt att... Ja, men jag signar väl off nu då. Ändå ganska kul matcher. Så, ja, kolla. Vi har ändå klättrat idag. Från 634 till 782. Så, hej då!